Okej, nu är vi på Go Lindesberg. Jag har Brad här. Kan du berätta vem du är? Jo, jag heter Brad Hawkes och jag är ledare för Nyrenations internationella arbete och också ledare för Nyrenation England. Så bor borta i Birmingham och här på lite Sverige-turné. Ja, och nu har du predikat här på Go ikväll. Hur var det? Jo, det var jättekul. Min svenska var jag lite orolig för innan, för jag har faktiskt inte predikat sen Go Västerås för nästan 2 år sedan. Men det gick ganska bra och jag tror inte jag har berört för mycket, så det är bra. Och vad kändes som det bästa med att vara här på Go ikväll? Vad var responsen? Liksom? Nej, bara se så många som var liksom taggade att göra någonting. Det är alltid, liksom, jag har hållit på med det här massa år och jag tycker alltid det är lika kul att se ungdomar som vill göra något och som liksom tar ett beslut och står upp på skolan. Och det var liksom ett jättebra gäng och flera som startade grupp för första gången. Jag tror vi har 3 nya grupper här i Lindesberg och liksom andra grupper som har varit igång som får ny tändning. Så det var definitivt det bästa. Ja, vad gött! Och vad kändes som skillnaden mellan att predika i Sverige och i England eller någon annanstans? Jo, men det är lite speciellt när man byter språk sådär. Så, men det är svårt att säga. Alltså, i England så är ungdomarna väldigt olika beroende på var man är i landet. Liksom. Så man kan ha riktigt stökiga på ett ställe och riktigt lugna på ett annat ställe. Här är det liksom så här, lagom så här mitt emellan och det är ganska skönt. Det är en jätteskön publik. Så det var kul. Ja, vad gött. Tackar. Kul.